Jeg som derfor det. Ja. Jag vet inte om man ska köra det här. Welcome to Nexus Blitz. Och är med på noter. Hur fan funkar den jävla... Hur levelar man upp? Måste man CS eller så? Levelar upp spelsen? Ja, du måste CS på kills och skit. Jag löste den. Victor prototyp. Vad, det är en katt han är. Det är en katt och en TF i busken. Katt och TF? I den busken då. Kan vara andra busken. Blir omringade vet du. Kom, de går upp. Man har aldrig varit med nu så har varit två freakins här. Åtminstone två gratis flash. Hoppa på Tom. What the fuck? På han? Vi tar dem här, eller? På han! Ja, kom. På han, boy! Han är i busken, ja. I min buske. Flash mail. Vad är den andra som är kvar då? Ja, han hoppar upp, han åker kanonen upp. What the fuck? Åh, herregud, han var ju förlorat där. Ganska omega. Ladda upp sig gott. Vänta, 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 vänta. Nå här över. Jag rullar att han råkar klicka på kanonen så han åkte. Tror du det? Han har ingen HP där därför han åkte. Han har ingen HP. Nej, han dog damage av turret. Han lägger på turret bara. Med efterbud. What the fuck händer? Nej, nej. Okej, okej, what the fuck var det där? Han måste dö. Nej, jag är stundad. What the fuck var det damage alltså? Han typ one-shot mig. Och han ignite alltså. Ja, nu är frågan alltså, det är lapor, det är tank här, det är tank. Jag kör tank bara för att vi ska vinna game. Han böjtar mig. Jag är stenad. Han såg ju. Han böjtar mig, Fick katten kom upp från, tänkte inte på att det var en kattjävel. Jag missade. Jag såg. Kräkbait. Fuck också. Jag vet inte varför, alltså katten skadar så jävla mycket alltså, hör du? Okej. Okej. Han dör. Shut down, boy. Han är också död, om vi kommer. Så jävla snabbt. Jag ult. Jag baitar dem. Ja, det är flera. Jag har inte. Det är en för en, eller? Det är Wurf. Ja, men det kommer folk. Jag håller på. 10, 9, 8, 7, 6. Åtminstone inte du att jorden. 5, 4, 3, 2, jag har alltid fått något från min death. Ja. Okej. Okay. Kommer gubbe det hålet? Skutten. Han dog. Nej, det kommer en kattjävel. Oh shit. Vi vinner det. Ja, vi vinner.
tanke nu. Här. Håll ut på han. Oh. Då är det giga med fan. Easy games. Så är jag där. Dra mot en box. Vi player. Ja men Vicke. They are getting played, bro. Nej, lite. Beta. Jag skiter i. Ja, det är en katt här. Nej, jag skickar in mig i väggen. Orunge. Fan, fuck up. Jag trodde jag hade KG och därför jag gick upp sig väl långt. Ska alla flash ut till min jävla Q om alltså? Vad fan drar helvete? Dubbla flash ut till min Q alltså. Åh, det är skönt. Ja, där inne om det är... Och det står en katt jävla. Ja, han står det. Ta kanonen då, pussy. Oh shit, jag är död. Oh my god, dude. Oh my god, jag överlevde. Ginta vet du. Fan, ska inte tro. Det där är en int. Fy fan, en int. Det där var illa. Fy fan, så dåligt. Ja, den här ska jag klara. Landa. Fan, Vicky broke. Man tror att du har. Ja, när man är fed med Victor så kan man fan slakta på honom. Jag kommer med. Ready? Nej, det är Price faktiskt. Lätt att stå upp. Jag får inte stopp på dem. Okej, det här är... Det här är bra. Det är bra. Ja, det här är... Det är på mig. Ja, okej. Oj, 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 oj. Skrabba. Jag ska solo köra mot någon. Mot Rengar tror jag. Rengar möter inte nu. Gamlet! Nej, Gamlet! Healar då! Nej, de är så dåliga. De är så dåliga, what the fuck är det här? Jo, han tar. Åh, fan händer. Gamlet, hej! Han kör det! Han kör det! Han kör det! Han kör det! Vad gör du efter dig? Hur? Han kör det. Han kör AD till, jag visste inte ens vad han gjorde. Han står där och klarar. Gamle Intrengo vet du. What the fuck. Gammel Int alltså. Gammel Intrengo vet du. Vem fan står kvar, vem fan ställer sig där? Han fattar inte så laddar upp den. Så jävla kort. Gammel Int. Det roliga är att Rengar har ändå 5 kills, hur fan kan han ha det? Jag kan ha 5 kills. Hukte in i början och one-shot. Jag tror vi har en på tron alltså. Två brinnande jävlar på botten eller? En tank och en buske. En buske för lite. Han vet inte. Flash. Flash, ja. Här uppe händer grejer. Ja.
blir bankad med sten. Och jävlar, jag med. Det är så jävla mycket, jag kommer inte loss. Varför tryckte jag inte bara på den där för? Fan vad onödigt. Jag hade ju så jävla penta där uppe alltså. Fitta. Ja. Jag kommer inte loss. Fan händer, jag hade golemen nu. Fuck. Men. Fucking golemen alltså. Fan, vad händer med kompis? I överläschen. Har du sett? Han ska in! Den är inte. Ja, det är en in. Vad fan, såg du Silean flash? Ja, jag sa han skulle flasha ultan. Gick ju väldigt snabbt. Fan, jag är stark nu alla. Riktigt jävla bra. Strång till lat. Mr. Rango i bussen, tänker jag. Fan, vad ska du din jävel? Yeah. Jävel till att springa, dö bara, what the fuck? Ja, snabb rängare. Vad är det jävligt att löpa du? Kan man döda mig sådär? Jaha, det är ju inte ont. Ja, det börjar ju deras djungel. Det slutar deras djungel. Och döda deras skålla man. Jag har stora pengar på det. Jag tar på andra hållet. Tänk inte gå upp på den eller gå längre. Jag kan ta på. Men för fan, fitt golem alltså. Fan, givet och giv har vi det här. Det är fan vad han sopar. Vad fan gör fitt golem? Han ska TF ju. Åh, han kuar för tiden. Ja, jag kan göra så jävla korkat. Oh my fucking god, så jag kommer inte. Åh, det är inte. Men alltså jag kan inte... Åh, jobbigt jävla tid att möta så. Jag ses ju att hela jävla tiden kan inte röra mig alltså. Alltså han är en riktig internet. Oh, så där kom han. Ultan, ultan, den kommer upp nu. Ja. Fan. Jag kommer givet. Nu är ju
Balancio. Balancio. Så det är min potion jag köper. Ska vi köpa en collector kanske? Antingen köper jag den eller köper jag Sanguin, men så finns det inte så bra den. Sanguini. Speed pusher inte precis. Åh, han har inte ulti. Jag flashade till Selene, jag tror han har ulti. Han är du? Ja, vad snabb han är. Snabb. Riktigt jävla snabb. Ja. Helvete så snabb. Även är fed. Jin och du borde ju bara one-shotta lagret när Jin gör alltså. Ability haste. Ja, det är dags för en jävla. Det är så sent redan. Det är så sent. Jag måste vänta på gula. Jag fattar inte ens hur de kan få dö på mig överhuvudtaget alltså. Jag har så jävla mycket HP. Armor. Det är bara AP-gubben som kan dö med. Ändå så funkar TF ihjäl mig från 100 till 0. TF kommer banka ner nu. Där. Jävlar. Alltså är det någon som gör någonting någonstans? Eller? Det går inte gå någonstans här, du vet, när det är sånt här område. Det går inte gå ut, du vet. Du måste stå vid tornet och vänta. Jag tog. Går jag ut så blir jag one shot. Eller, eller alla. Ja, det är du. Jag åker. Jag böjde. Skit med det. Jag dör! Jag dör! Svin i mitt liv! Fucking Rango alltså. Han är sur. Nice. Ain fuck från boken.